Nät 1 är ett nät med väldigt bra täckning över i stort sett hela landet, men ibland kommer man till platser där man behöver ha en lite extra kraftig antenn. Häng med ska jag gå igenom vilka antenner vi har att erbjuda. Nät 1:s nät, det når väldigt långt och når de flesta platser i hela Sverige, men på vissa platser kan man behöva ta till en lite kraftigare antenn. Och de här antennerna framför mig är ett par exempel på sådana antenner. Om vi börjar att titta på en magnetfotsantenn, så är en magnetfotsantenn ett lätt sätt att få ut signalen, till exempel om routern sitter i ett plåtskåp. Magnetfotsantennen, den är inte jätteväderskyddad, så därför rekommenderar vi att du sätter den väderskyddat eller monterar den inomhus. Om vi ska gå upp en nivå sen ifrån den grundläggande magnetfotsantennen, så är det här ett bra alternativ. Det här är en antenn som kan monteras både i chassimontage och på en magnetfot. Man kan helt enkelt välja olika fästen att skruva fast själva antennelementet på. Och väljer man då ett fäste för chassimontage, så skruvas det från undersidan och med hjälp av packningar så blir det en vattentät installation. Antennen, den är tillverkad av väldigt robust plast, så installationen, den blir också ganska okänslig för yttre åverkan. Om vi går vidare i sortimentet och tittar på nästa antenn som vi kallar GOA05, så är det en antenn med 4 dB förstärkning. Den levereras normalt med ett väggfäste så att man kan skruva den på fasaden. Och sen finns det också ett mastfäste som tillval. Mastfästet gör att antennen hamnar något närmare själva antennmasten, och vill man då ha en runtomstrålande antenn så rekommenderar vi att man sätter den i toppen på antennmasten. För annars blir avståndet till masten lite för nära och då kommer man att förlora signal i ena riktningen. Men sätter man den på väggen så är det inget problem att använda det här fästet som medföljer den här antennen. Men tänk på det, vill du ha den för en antennmast måste du beställa ett fäste till den ifrån oss. Den här antennen, den kallar vi GOA06. Det är en antenn som fungerar både på Net 1:s frekvensband, alltså 450 MHz-bandet, och dessutom på samtliga alla andra mobilnät som finns i Sverige, det vill säga mellan 700 upp till 2700 MHz. Så den här antennen, det är egentligen den enda antenn du behöver för uppkoppling via mobilnäten. Antennen kan monteras på väggen med hjälp av det här väggfästet, och den kan också monteras direkt på antennmast, då man helt enkelt trär antennen på utsidan av antennmasten. I botten av antennen så sitter det en N-kontakt, och när man då använder det här väggfästet så blir antennkontakten väldigt skyddad i botten här. Så det är en väldigt robust antenn som fungerar i de allra flesta tillämpningar vi har med routrar och modem idag i Sverige. Om vi går vidare i utbudet så är det här en MIMO-antenn som heter Command 450X. Den har 6 dB antennförstärkning och den monteras normalt på antennmast. Den här antennen, den har en lite annorlunda profil som ni ser. Den har korslagda antennelement, och normalt sett så använder man de här för att få en MIMO-funktion. Och MIMO, det är någonting som vi rekommenderar för alla Net 1 routrar och modem om man vill nå lite högre hastighet. Och det gör helt enkelt att router eller modem väljer den starkaste utav signalerna som du tar emot via de två antennelementen. Den här antennen har också då 2 stycken antennkontakter för anslutning till de olika kontakterna på din router eller ditt modem. Men den här antennen har också en specialfunktion som gör att man kan med hjälp av en speciell adapter ansluta de här två antennerna till ett utav routerns uttag. Och om man då använder 2 stycken sådana här antenner, då kan man få en cirkulärpolariserad antenn. Och en cirkulärpolariserad antenn, den får så att säga en signal som skruvar eller borrar sig igenom terrängen, och den kan då vara ett väldigt bra alternativ när man har svag signal eller långt till basstationen. Dessutom finns det 2 stycken ytterligare modeller utav den här antennen som heter Command 450X Plus och X++, som då har 8 dB respektive 10 dB förstärkning. Och med hjälp av de antennerna så kan man plocka upp en än svagare signal. Vi har gjort en del tester i fält med Net 1-routrar, och det vi rekommenderar, det är att du alltid använder en MIMO-antenn ihop med huvudantennen.
Och har du bra signal, då kan du till exempel använda en kraftig antenn som primär antenn och kanske en något svagare antenn som MIMO-antenn. Men skillnaden om du tar bort MIMO-antennen eller bara sätter en antenn monterad inomhus, den är ganska stor. Så därför så rekommenderar vi att investera rätt från början så att du får en bra signal och får ett system som fungerar i alla lägen. Som vanligt får du jättegärna höra av dig till oss om du har några frågor. Vi finns på 08-659-4300 eller www.induowireless.com. Tack!